Ja, hej, detta är Birkland från Ålsund igen. Vi har mycket nyheter på gång runt oss i Europa. Europa är ju i färd med att bli invaderat så till de grader av en kultur som egentligen inte hör till här. Och detta tacket vare politiker som inte ser att detta förer galt hen. Vi har ett digert skip i Middelhavet som liksom ska plocka upp folk. De hämtar dem från Fjärestein i Nordafrika. Jag fattar inte att det är så naiv att det tror att detta är reella flyktingar. Det är folk som är i nöd ute på havet. Det är grejt nog det, men kör en tillbaka igen till landet de kommer ifrån. Jag syns det är märkligt att det inte lika gärna kan hämta dem på kajne i Libya framför ut på havet, för det är ju helt inne i fjörestenen för att hämta dem där och bringa dem till Europa, som bara för vondt värre med sig. En ting är brännsikert. Förr eller siden vill detta föra till borgerkrig i hela Europa. Och det är tacket vare socialisterna och de naiva politikerna vi har runt oss. Någon vill en dag få det väldigt travelt med att renska upp detta fanskap som är i färd med att komma in över oss. Så nu står det också till ett valg, nu ett kommunvalg här ganska snart. Och folk må vara klara över vad den stämmer på. Det går inte an att vara så blåöjd och naiv och tro att vi har stämt på Arbeiderpartiet i många generationer tillbaka i tid, och det fortsätter vi med att göra. Ja, gör du det så ska du få se. Här blir det bara värre och värre. Till slut så vill det ända i borgerkrig. Det är inte jag som uppfordrar folk till att bruka vapen, men att ting kommer till att ske, ja, det ska dere vara brännsikra på. Fortsätter detta. Men det är upp till dere vad dere stämmer på. Så det var bara några betraktningar från mig här i Ålsund. Och lev så gott det kan, kära folkens. Det försöker jag på in emellan. Hej. Så som sagt så är detta tagit upp hos mig privat i Ålsund. Och jag klarar att kosa mig. Selv om att det är mycket ras som sker runt oss. Okej. Okay. Hej hej.